jobbar här på VPK i Bäckefors. Bäckefors ligger mitt i Dalsland, cirka 6 mil norr om Uddevalla. Vi här i Bäckefors, vi startade wellpappstillverkning 1982 och har haft många ägare sedan dess, norska ägare och svenska ägare. Men sedan 2016 så är vi uppköpta av ett större koncern från Belgien, VPK, så vi har varit VPK-are sedan 2016. Vi har ju använt olja för uppvärmning till ångtillverkningen tidigare och ville konvertera till ett klimatsmartare alternativ och började då titta på konvertering till pellets. Oljans fördelar är ju dess höga effekt och snabba växlingar mellan stänga av och sätta på liksom. Och det var det som vi stod inför problemet med att få ett fast bränsle, att det är sigare i effektuttagen. Så vi började titta på powder burners som var ett mjöls för att klara den tekniken och gå upp och ner i effekt. Men kom då i kontakt med Bicotech som hade en brännare som skulle klara detta, vilket den har visat sig ha gjort. Vår anläggning här i Bäckefors har ju en effekt på 3 megawatt och vi var färdiga med anläggningen 2019. Ångan i vår fabrik användes till uppvärmning av valsar och torkparti för tillverkning av wellpapp. Vi även värmer upp fabriken och kontorsbyggnad av ånga. Vi här i Bäckefors har jobbat under några år för att komma ner i och besparingar på just energi. Och vi har startat med att byta ut all belysning till LED. Vi har även konverterat ventilation med värmeväxlare och återvinner för uppvärmning av fabriken. Vi har jobbat med kompressorer för besparing av tryckluft. Och det var i tur att börja med att byta ut oljan till en förnyelsebar energi. Och det blev pellet som blev lösningen för detta. Vi fick ju ett jättebra intryck av Bicotech när vi uppstartsmötena med en anläggning och hur den skulle fungera och referensanläggningar. Så hela den biten gick ju jättebra och implementeringen. Pannanläggningen var ju färdig när den kom till oss så det är uppstart som gick relativt smärtfritt och snabbt. Man kan väl säga att vi hade tur. Vi var ute i rätt tid med det här projektet för att skattereduktionen på olja gick ju ner år för år och vi började titta på att byta ut det till förnyelsebar energi och fick till det att vi köpte den här anläggningen och efter det har ju även oljan gått rakt upp så den här investeringen har vi gjort precis i rättan tid så att vi sparar mycket pengar varje år på detta. Detta var ju en stor investering att byta till pelletsanläggningen, en helt ny panna och all ombyggnad. Men när vi gjorde detta så fanns ju Klimatklivet så att vi fick ju stöd från staten och fick hjälp med detta. Våra gamla oljepannor, vi hade 2 pannor tidigare, var ju gamla och vi hade mycket reparationer och underhåll på dem. Så samtidigt som vi konverterat till ett nytt bränsle så fick vi en ny anläggning och har haft mindre stopp givetvis på den här nya anläggningen än vad vi hade på den gamla oljeanläggningen. Det är ju viktigt för oss för det stannar ju hela fabriken om vi inte har ånga. Jag är väldigt glad att vi fick nya ägare för det här med pellets har vi haft tidigare år men inte fått igenom investeringsansökan och med VPK som ägare så sa de ja till anläggningen och vi fick till den precis i rättan tid. Vi skulle kanske ha gjort den tidigare men som sagt nya ägare gjorde att vi blev av och det är vi glada för idag. Vår konvertering till pellets istället för olja har bara varit positivt så kollegor och så som frågar efter att det funkar med pellets så är det ju bara att köra på. Och det känns ju mycket trevligare att handla lokalt. Man vill säga. Just vi köper ju våran pellets ifrån Säffle som bara är 60 kilometer från där vi har vår anläggning.